Hallå där, kött och blåbär, hos, hos, hos. Nu är det dags för Sean Banan tillsammans med alla andra på Cirkus Mulle för Cirkus Mulle-turnén. Så skaffa biljetterna och alla kanske inte kan få vara med, beroende på hur du presterar. Är du klar snart? Ja, får jag åka med nu? Jag fortsätter lite till, jalla. Okej. Okay.